dream. That's a powerful word. You will get knocked down many times chasing your dreams. You will feel like you don't have the energy to get back up. Janne gör sig i ordning. You don't have the strength to get back up. Han fullt upp med sitt. You will feel like giving up is the only option. Start klar. Ja. Vad gör låtskruven? Jag tog gången. Jag provar en sväng. Ja, ja, okej. Okay. Ja, först upp idag, Petri. As usual. Kom igen, Petri. Sjuka! Upp i luften, ni står här nere på backen. Alldeles. Vi kommer upp också. Ja, en tjusig maskin. Är bakom dig, Janne. Jag ska följa den här lilla ån. Okej. Okay. Ska flyga längre ner, då kommer vi till fåglar. Ja, vad härligt det är idag, va? Rena högtoppar värmen. Ja. Hur går ditt motor, Janne? Går den okej? Okay? Det går så fint. Så, oj, oj, oj. Jag ligger på kvartstad här och krosar lite. Okej. Okay. Hallå, ja? Ja, vänta. Ja, är vi alla tre nu, eller? Jag vet inte. Ja, jag är i alla fall här. Ja, jag kom. Ja, nu är vi alla tre. Åh, oh, stack Roy. Ja. Jag går. Jag säger hejdå för mig och tack för lunchen. Okej. Okay. Ja, det var så lite så. Ja. Det var så lite. Ja, hoppas vi ses snart igen. Ja, absolut. Det gör vi. Ha det lugnt. Ha det bra, Roy. Ja, hej, hej. Hej med er. Hej. Hej, hej. Hej då. Jag kommer att komma in för landning. Jaha! Min vad är det då? Min speedpinne jag hakar upp det. Jaha, okej. Okay. Ja, jag har flygit en bit här så jag väntar tillbaka snart. Ja. Okej. Okay. Ja, men gör det. Jag säger hej då. Det är någon som ligger och sänder hela tiden. Ja, vi kör ju inte radio, så det är inte det. Okej. Hallå? Hallå, ja. Ja. Är Janne med också, eller? Nej, det är du och jag. Blir någon... Ja, jag väntar. Jag kommer hemåt snart. Ja, kommer du också in för landning, eller? Nej, fan, jag har ju bra bit därifrån. Det borta vid vattnet här vid sjön. Ja. That's a powerful word. We'll get knocked down many times chasing the dream. Feel like you don't have the energy to get back up. You don't
back up. You will feel like giving up is the only option. Yeah. Det är i alla fall klart, Petter. Ja, mycket avstängt. Ja, jag ser det. Den är svår. Så att jag tänkte om man vill fixa det så kan jag lägga ut hans vinge så kan han starta igen, slipper han kliva ur i stort sett. Jag tror att det ser ut så i varje fall han kommer här. Kan du göra Anders sällskap? Ja. Det var fort. You got to go the distance, you got to see it through. You want to live your dream. Det är det va. Ja, verkligen. Det var ju fin. Det var en fin landning. Nej. Va? Jag klarade mig i alla fall. Ja, det gick jättefint. Kanske lite skills att göra en sån där sväng i landningen. Det gör inte alla vem som helst som gör det där inte.
Yay!